Och välkommen tillbaka till en video med Star Stable Online. Det var ett tag sedan nu vi sågs. Jag spelar ju inte Star Stable lika mycket längre. Av många olika anledningar. Men jag kände att jag fick höra lite grann om det här. Och kände att med tanke på hur emotional jag var i senaste huvuddragen, så måste jag ju filma in det här liksom. Även om jag sagt inte spelar. Så att jag har varit inne ett litet tag, kikat på de nya grejerna, kollat lite nya hästar. Men jag köpte en ny utrustning som jag tyckte var väldigt, väldigt fin. Som jag har klätt Westfly med då. Så att vi ska prata med Evergrey och sad stuff will happen probably. Let's hope I don't cry. Hur går vi vidare? Men innan vi vänder blicken mot framtiden så måste vi visa respekt till den som tog oss hit, så här långt. Japp. I århundraden har Doyles kyrka varit en helig plats för alla människor på Jovik. Det var en helig plats för de första druiderna. Våg efter våg av invandrare till den här ön har tagit sig dit för ceremonier och tröst. Vi träffas där för att hedra Elisabeth, inte som en begravning utan en chans att fira hennes arv. Jag ska be min bror att ordna med förberedelser och kontakta det som kände henne bäst. Vi borde sätta igång nu. Ja, en fin ridtur skulle göra oss alla gott. Det här är en bit... Det är en bit då, kan jag rida med någon av er? Du kan rida med mig och Starshine. Alex, kommer du? Jag kommer snart, jag behöver bara en stund för mig själv. Okej, Alex, om det är det du behöver, glöm inte att vi älskar dig. Ja. Ja. Alltså, Evergrey. Åh, hej. Du är fortfarande kvar. Jag mår helt okej. Jag lovar. Jag behöver bara lite tid för att samla tankarna innan jag kan ta farväl. Kan du möta upp mig innan min stund så vi kan rida dit tillsammans. Vi kan träffas på bron över Silversongfloden. Där vi träffades innan vi räddade Justin. Minns du vilket det var? Bra, vi ses där. Och tack för att du förstår. Ja. Okej, där. Så då... Vi gör så här. Keep it sim... Ja, oj. Ja! Så. Orkar inte rida hela vägen. Klockan är ganska sent. Jag bara kände att... jag visste inte hur länge det här varade. Så jag ville gå in och göra det så snabbt som möjligt. Innan jag ska iväg på lite semester. Och då rider vi till... Steve, antar jag. Men det är kul att se att de uppdaterar spelet fortfarande och att det börjar komma mer och mer nu. Jag gillar det. Det är på ett sätt lite spännande att ha en lite så här längre break och liksom komma tillbaka och bara och titta på allt det här som man kan komma in och utforska liksom. I like it. Nu ska vi se. Och ja. Jag var... Jaha, okej. Okay. Jag kollade på Acheltekerna också. Och kollade in de hästarna. Ja, vid första anblick så var jag inte helt stort fan av dem, för de såg ganska giraffiga ut, liksom, kan man säga. Lite för avlånga, liksom, och hur de rörde sig såg inte heller så jättekul ut, för jag tycker att Star Stable har lite problem med att sträcka ut sina animationer. Och på den här hästen som ändå är, ska då vara ganska val, lång, slank och elegant. Ungefär samma problem som vi hade med araberna när de uppdaterades. Ja, liksom det känns som att det skulle behövts göra som lite grann. Men de var fina, så jag har faktiskt köpt med en. Dustmoon. Jag trodde inte jag skulle falla för någon av dem, men jag gillar honom. Men rörelserna kan vara lite weh. Okej, Alex. Har du gaskat ihop dig? Tack för att du träffade mig här. Jag har bara lite tid för mig själv. Jag hoppas andra också förstår. Ja, absolut. Minnesstunden börjar snart i Doyles kyrka. Vi borde börja rida dit. Ja, är det dialog nu då? Ja, nu har lite... Oj. Ja, hon håller en blomma. Jag brukar tro att allt skulle bli bra när vi fick tillbaka Ann från Pandoria. Elisabeth skulle leda oss fyra i rätt riktning. Vi skulle spränga lite saker och vips. Lugnet återställt. Sen kom verkligheten och slog mig rakt i ansiktet. Jag får väl skylla mig själv som jag vågade hoppa. Hopp kan aldrig vara något dåligt, Alex. I'm just gonna enjoy this.
Jag försöker att inte klandra mig själv för det som hände, men jag kan inte bara, sluta tänka på henne. Vi bråkade flera gånger än jag kunde hålla räkningen på. Hon skällde alltid ut mig för att jag var så vårdslös och för att inte tala om hennes dumma regler. Jag hade aldrig det innan henne. Jag vet att min mamma älskar oss och försökte ta hand om 5 barn som ensamstående mamma så bra hon kunde. Men det räckte inte. Hon fanns inte där. Jag var tvungen att lista ut hur vi kunde få mat på bordet, tvätta våra kläder, var man kunde gömma saker man brydde sig om så att de inte blev stulna. Jag fick alltid rädda James ur någon knipa, men det finns ingen som kunde fånga mig om jag föll. Åh, this is so relatable, girl! Nej. Nu ska vi inte gå in för mycket på djup på mig och mina issues, men jag kan säga det finns en anledning till varför Alex är min favoritkaraktär innan Elisabeth. Varje gång jag gjorde något dumt var det hon som hämtade mig på stationen. När jag misslyckades så sa hon åt mig att försöka igen. Alla de reglerna var inte för att hon försökte göra mig till någon annan. Hon hjälpte mig att bli mitt bästa jag. Det var kärlek och jag var för envis för att se det. Elisabeth var den första som såg mig, inte bara som en arg unge som var arg på världen, utan som någon bättre. Någon som kunde bli en hjälte. Du är en hjälte, Alex. This is getting too deep. Utan att säga för mycket så kan jag ju säga att det har varit en rätt så skör period i mitt liv också. Tack Lina, det betyder mycket. Men att förlora Elisabeth är mer än bara att förlora en familjemedlem. Hon var vår ledare, hon visade oss mer än fritt vad det innebär att vara nödvändigare. Att förlora henne, det är för mycket. Jag vet inte om jag är redo att gå vidare, Lina. Jag vet inte om jag kan. Du är inte ensam, vi kan hjälpa dig. Alex är tyst. Is tough. Som sagt, vi behöver regn i Star Stable. Det är så cozy. Oj, jaha, Alex. Alex! Vi kunde svängt in här, det vet du va? Okej. Okej. Åh, that was pretty. Jag vill ha den där låten. Hur står det till, Alex? Livet går vidare, eller hur? Jag klarar mig. Hör på, Alex. Alla kommer att säga åt att du måste gå vidare. Som att det är något du kan komma över. Det är det inte. Det kommer att finnas kvar hos dig under hela livet. Det är något som du måste göra till en del av dig. Du måste leva med det. Det kanske aldrig blir bra, men det gör inget. Det är upp till dig hur du hanterar det. Glöm bara inte att du har vänner som finns där för dig. Det tror jag att jag klarar av. Tack, Lisa. Elisabeth kanske inte finns kvar hos oss, men vi är fortfarande ödesyttare. Vi står vid varandras sida varje gång. Vi kommer att hedra hennes minne. Under dessa stunder känner jag att det är lättare att uttrycka mina känslor med min gitarr. Stanna kvar och lyssna om du vill. Tror du att Elisabeth var hon är kan höra min sång? Yes. Att du pratar med folk och ser om mor. Ja, det kan jag. Nej. Ja, jag hade nästan hoppats på det. Sad. Vi minglar lite och möts upp igen efteråt. Okej. Okay. Mingla med minnesstunden. Okej. Okay.
Att spela på min gitarr hjälper mig att fokusera. Jag hoppas att alla uppskattar musiken. Har du några önskningar? Kan du spela sånger från början? How can this song be so good? It's Star Stable! Åh, fy fasiken! Sluta! Det är inte ens kul längre. All these emotions at once. Lisa! Sluta! Kan du spela versionen med bara... Åh, Elisabeth. Jag ska att jag inte får chans att lära känna henne. Hon betyder så mycket för er allihop. Skulle kunna berätta lite mer om vad hon för sorts person. Elisabeth visste alltid hur viktigt det var för oss att vara tillsammans och stå upp som en. Jag tror att hon förstod bättre än någon annan vad det innebär att vara det ödesyttare. Det är klart, hon gjorde. Hon var en ödesyttare, precis som vi. Vänta, va? Första gången vi träffades allihop var jag inte redo att acceptera det här med som mitt öde. Som en von Blyssen har du vissa förväntningar att leva upp till. Det fick jag alltid höra. Jag fick vara försiktig med vem som jag umgicks med. Alltid skulle jag riskera annars skulle jag riskera min släktrykte. Och att tävla i dressyr på nivå kräver att man tränar varje dag. Jag kunde inte direkt ge upp allt för att jag jagar monster på, monster på natten. Och mina krafter kom inte fram så lätt. Jag såg hur Alex gav och bara flöda fram nästan som att det var hennes intuition. Det hjälpte inte att Fripp förväntade sig mer av mig än mina egna föräldrar.
Jag försökte dölja mina besvär för de andra, men Elisabeth såg rakt igenom det. Hon tog mig åt sidan och berättade om sin egen resa. Hur vilsen hon kände sig när hon upptäckte sin magi. Hur hon började förstå och hur hon hittade sin självkänsla. Elisabeth tillbringade mycket tid med mig eftersom det inte lärde mig. Efter det och lärde mig vad det innebär att vara en del av solens cirkel. Men alldeles hjälp och lärning lärde mig mycket, mycket viktigare magi. Jag lärde mig att stå upp för och vara mig själv. Jag hittade min plats bland mina vänner och så småningom vågade jag berätta för mina föräldrar om mina egna drömmar. Det kanske verkar som att vuxna har alla svar, men det kämpar lika hårt som oss andra. Jag är glad att Elisabeth inte var rädd för att visa det. Om jag ställde en fråga som hon inte kunde svara på så uppmuntrade hon mig att leta upp svaret och gav mig den ledning jag behövde för att ta reda på mer. Även då hon inte berättade något för oss så tror jag det var hennes sätt att försöka beskydda oss. Hon var nästan lite överbeskyddande. Ingen är perfekt. Vi är alla summan av våra erfarenheter. Inte bara en god mentor utan någon som brydde sig mycket om er allihop. Kommer ni att klara av den här magiska ödesgrejen utan henne? Om Elisabeth lärde oss något så är det att vi måste räkna med varandra. Ensamma har vi inte modet eller svaret, men tillsammans. Vi ska vara ett team. Det är allt Elisabeth ville. Så, Lisa, I love you. Men jag tror inte jag kan läsa och ha din sång samtidigt, so I'm sorry. Okej. Jag kan inte sluta tänka på första gången Elisabeth kom till Jovikstallet för att rida på sin första häst. Jag kan inte sluta tänka på första gången alla. Var hon en duktig ryttare? Och hon blev det, men det krävdes en del arbete för att komma dit. Om Elisabeth hade träffat Cinco Corn när hon kom till Juve så kanske hon hade fått lite hjälp av Aideen med att lista ut hur hästar fungerar. Men ödet ville annorlunda för vi hade inte hittat en starbreed. Stackars flicka, hon fick sina första steg som möttes utan med en av våra övningshästar. Elisabeth hade inte lätt för ridning. Jag hade aldrig sett en tjej som blyg runt hästar. Men hon kom tillbaka dag efter dag, inte bara för att rida utan för att lära sig allt om livet i stallet. Hon var inte rädd för att smutsa ner stövlarna. Hon gav aldrig upp. Hon hade bestämt sig för att lyckas i alla uppgifter hon tog sig an. Det verkar inte som att hon förändrade så mycket genom den aspekten. Hon hade så mycket kärlek att ge alla hästar. Det var en tjej som lyste starkt av Aideens ljus. Det är mycket stories här nu. När jag fick nyheten om vad som hade hänt, jag kan gissa min första tanke var... Var du förnekelse? Det var vad man hade förväntat sig. Men min första tanke var, åh nej. Jag gav aldrig tillbaka hennes hårborste. När jag märkte att jag tänkte att det blev så disträ. Varför skulle jag nu av någon anledning? Jag kan inte undvika att tänka på det. This is too much emotion. Jag har svårt att läsa upp högt faktiskt. To be perfectly honest. That's nice. Hello everyone. Jag kunde ha blivit druid, det var min födslorätt. Men jag är för mycket av en vandrare. Jag älskar mysterier som tar mig till avlägsna platser. Men en riktig druid stannar rotad i jorden. Jag tror att Elisabeth kunde relatera till det. Hon kom till Jovik som en vandrare. Men hennes öde krävde att hon slog rot. Först som ödesyttare och senare som Aideens beskyddare. Mellan äventyren fanns det inget som gav mig så mycket njutning som en lunch med Elisabeth. Hon hade alltid en nybakad limpa av hennes egna bananbröd. Hon sa att det var en betalning för sagorna jag berättade för henne framför eldstaden. Hon beklagade att hennes arbete aldrig lät henne röra sig långt hemifrån. Men hon hade en befrielse. När passet till Dinodalen öppnades red hon till den stora hissen och red ensamt ut i vildmarken. När våra vägar korsades sa hon att hon var där i viktiga druidaffärer för att samla kallstenar eller
isen tystade eller något. Men jag visste att bättre än så. Ja. Hennes leende när hon red genom djupsnön med Kalante. Hon såg ut som en liten flicka med ögonen fulla av beundran. Som att hon hade såg Jovix mirakel för första gången. Jag följde med henne en gång. Hon var så uppspelt. Det är det fina med minnesstunder, känner du. Det finns ingen som beter sig likadant i alla situationer. Lärjunge, mentor, vän, ledare. Alla här har sett olika sidor av Elisabeth. Och här kan vi dela med oss av alla de stunderna och minnas henne tillsammans. För mig kommer hon alltid vara den tonåriga flypassageraren med eldigt hår som flyttade till Jorvik för att göra skillnad. Flypassagerare, det här måste jag höra. Som vän till Aidins beskyddare så får jag ofta kryptiska förfrågningar om att frakta varor till och från Jorvik. Jag försöker att inte ställa för många frågor sedan dess. Om det är Aidins vilja så är det allt jag behöver veta. Det var en gång för 30 år sedan som min kontakt spejarmästare, inte han där, hans föregångare, sa till mig: Kapten Bruce, vi vill att du ska lägga till i den här hamnen på en speciell dag. Vad ska jag göra där, frågar jag honom. Ingenting, sa han. Bara stanna en timme och ge dig sedan iväg igen. Ingen last att hämta, undrar jag. Om Aiden vill det, sa han. Vi rådde till vid den bestämda platsen i rätt tid och jag väntade på övre däck och spanade efter några tecken på last, men jag såg ingenting. Jag tänkte att Aidens beskyddare kanske hade tagit fel den här gången. Det var inte förrän vi var långt ute i havs som jag upptäckte lasten som gömde sig under presenningen i en livbåt. Det var den unga Elisabeth, uttröttande, blöt och halvt utsvulten stackaren. Jag tog upp henne till min hytt, gav henne te och smörgåsar och lyssnade på när hon berättade om det hemska hemmet hon var på flykt ifrån. Och de märkliga drömmarna hon hade haft på sistone, och hon visade mig ett märke som hade dykt upp på hennes ben ungefär samtidigt. Ett märke som jag kände igen allt för väl. Det finns på min jacka, Nick. Det finns på öns runstenar. Det finns på vår vän Ann von Blyssen. Det var solens märke. Hon sa att hon inte visste varför hon hade kommit till hamnen och smugit ombord på mitt skepp den dagen. Bara att hon var tvungen i dens vilja, antar jag. Det var en ära och ett privilegium att få ta Elisabeth i Jorvik. Jag träffade henne många gånger under hennes väg till att bli ödesyttre. Och vi arbetade tillsammans flera gånger efter att strategin satte stopp för hennes systerskap alldeles för tidigt. Men oavsett hur mycket moln som hopade sig så lyste fröken Elisabeth alltid med ljuset av den flypassagerare som kom till Jorvik på jakt efter en dröm. Hon var tjejen som gav upp sitt namn och blev en sunbeam. Ja. Jag önskar att vi hade stått närmare varandra. Idins beskyddare gillar inte häxor. Elisabeth hade sin egna skäl att misstro häxkonster. Trots dessa skillnader hyste jag stor respekt och beundrar för henne som ledare av Idins beskyddare. I en annan tid och plats tror jag vi hade kunnat bli goda vänner. Vad snällt sagt, kära du. För en gammal dam som mig finns det inget som smärtar mer än för att se några yngre än mig lämna denna värld för tidigt, före sin tid. Det är inte så det ska vara. Ödets last kan vara outhärdig. Elisabeth visste det allt för väl, och nu är du och dina vänner fast i dess förtrollning. Om det någonsin känns som att hela världen tyngd är för tung att bära, kom och hälsa på mig, kära du. Jag kanske inte har alla svar, men jag ska hjälpa dig så gott jag kan. Och gräset i min trädgård är alltid extra sött. Om Westfly är hungrig. Ja. Jag önskar att jag hade känt henne bättre. Jag älskar att hälsa på Elisabeth när jag kom till Välja för att träffa Alex. Men jag kände mig alltid lite besvärad runt henne. Missförstå mig inte, hon var alltid supertrevlig. Men det var som att hon alltid väntade på att jag skulle göra bort mig. Du smög faktiskt in i den hemliga stencirkeln. Jag tror jag aldrig har sett Fripp så arg. Jag ville bara veta hur jag kunde bli en stor hjälte, precis som du. Är jag din hjälte? Oj, du lägger visst upp hoppindren på en låg nivå. Att vara en hjälte var inte som ett... Okej. Den Alex jag känner skulle inte tycka synd om sig själv. Ja. Ostbågar! Jag läste det. Och du verkar alltid ha en massa ostbågar. Oh my god. Ja. Jag pratar med polisarna sen. Jag vill spara dem till sist faktiskt. Så var är din ros, Lina? Oj då. En ros? Elisabeth älskade vildros, så jag tänkte det skulle vara en perfekt blomma för hennes minnesstund. Jag ville plantera en vildrosbuske här för att hela hennes minne, men det räckte inte. Jag borde plantera en hel del trädgård med vildrosor. För Elisabeth skulle det räcka att veta att du är här för att minnas henne. Jag tycker inte att det räcker. Alla Jorvik borde vara här och sörja henne efter allt hon har gått igenom för deras skull.
Hej pluppisar! Hur mår ni? Jag känner med Concord. Hon är fortfarande för ung för att förstå vad som hände, men hon känner att något är fel. No. En sol har slocknat i den här världen. Nu smärtar vår lilla syster. Gamla vän, lyssna på musiken omkring dig. Elisabeth lever vidare i Lisas sång och i minnena hos dem som älskar henne. Hon lever vidare i dig, Concord. Bandet ni delar finns kvar i dig för alltid till Aidens återkomst. Arbet efter alla solens öde sitter och lever vidare i dig. När jag var liten brukade Elisabeth ta med mig ut i naturen, lära mig om örter och växter, visa mig allra mest ställen att leta. Galante behöver någon som tar hand om henne nu. Jag tror att du behöver någon som tar hand om dig med. Det skulle bli ett fantastiskt team tillsammans. Rhiannon, jag vet inte ens om jag har tid att ta hand om en hundvalp. Än mindre en häst. Allt jobb med rådet att ta hand om Fripp. Men Evergrey då? Men jag vill att Avalon ska ta hand om hästen. De var ju ganska nära varandra. Min bror. Men han är extremt oansvarig. Det passar faktiskt perfekt, Lina. Hallå, Evergrey. Va? Jag är här. Jag har bara fått något i ögat. Åh. Åh, oh, vilken vänlig typ. Jag måste säga att jag beklagar sorgen. Vi kommer inte alltid överens, men Elisabeth var sannolikt den bästa av oss. Verkar tycka om dig, brorsan. Ni två är söta och precis som en fyrhovad följeslagare i livet ut, Evergrey. Inte? Hon verkar gilla mig, men inte att bli kallad söt. Då har ni två något gemensamt. Hallå, jag är supergullig. Som jag ser det så börjar ni två redan skapa ett band. Galante behöver någon som tar hand om henne och du kan behöva någon som lär dig om allt ansvar. Det vore skönt att ha någon som kan ta mig dit jag ska. Jag kan inte lyfta med Lina för alltid. Vad säger du, tjejen? Can I wish? Nej, okej. Okay. God damn it. Det ser ut som att folk börjar ge sig av. Vi tar ett snabbt möte bara vi är och sitter. Yes! Jag insåg aldrig hur många liv Elisabeth har berört. Det var fantastiskt att se hur många samlade här under ceremonin. Jag är fortfarande trådlig av din sång, Lisa. Elisabeth hade älskat den. Jag råkar höra Avalon gråta tyst under sin huvud när han gick. Han försöker att inte visa det, men det har varit tufft för honom. Hur är det med dig, Lina? Well. Jag är glad att jag fick chansen att lära känna henne. Jag med. Vad gör vi nu? Ja. Nu går vi till handling. Vårt uppdrag dog inte med Elisabeth. Vi är ödesyttare, vi rider vidare. Men var börjar vi ens? Vi måste göra något åt Concord. Jag kan inte direkt gå ut i strid på ett föl. Och Fripp ligger fortfarande i koma. Okej, det finns uppenbarligen några problem kvar att lösa. Men vi kan lösa det tillsammans. Ingenting är slut, det här är bara början. Vi borde ta lite tid för att tänka på det. Försöka samla våra tankar och sedan bestämma vad vi ska göra härnäst. Under tiden borde vi försöka umgås lite tillsammans. Nu när ingen av oss är i akut fara. Och se till att vi tillbringar lite tid med våra familjer och andra nära och kära. Vårt första uppdrag kanske kan vara att hitta något att äta. Det kändes väldigt opassande att beta på den här marken. Rosen på min svans börjar verkligen klia nu. Jag är redo att gå. Nej, ja. Elisabeth kommer alltid att vara en del av mig, en del av oss alla. Vi håller hennes själ levande genom att använda de här lärdomarna hon gav oss. Jag vet att jag har vänner som jag kan lita på och jag kommer att fortsätta göra mitt bästa för att vara den hjälte som hon såg i mig. Jag hoppas att hon vakar över oss var hon än är. Hej då, Elisabeth, jag kommer alltid att älska dig. Oj.
En moonwalkande Concorde. Ja. Det är gulligt. Jaha. Emotional wreck. My god. Ja, nej, det där var definitivt väldigt, väldigt fint. I am glad they did that. Oj, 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 whoops. Nej, men Doyle kyrka har ju definitivt blivit fint och jag gillar det ju det bättre än vad den tog ut som innan. Oh my god. Oh. I was emotional. Jag är redo att gå och lägga mig nu. men det här var nice. Det var en nice bit att komma tillbaka till. Nu har jag väl bara midsommarutdragen kvar. Men tack allihopa för att ni kommer titta på min video. Min video. Så får ni ha det så bra tills vi syns i nästa video. Hej då!